bro. Snälla baby, det kallas för en midnattssol. Du förstår nog lite bättre sen när du blir stor. Så bit ihop, John Blund kommer tidsno. Hon tyckte det var tråkigt, för stan somnar klockan sex. Hon sa fan vad käft, jag sa käft. Här säger vi dåligt, ingen sån där slang. Spetsa dina öron som en dobermann. Här snackar vi heina, heina och idsit. Anstränga sig, palla var cheesy. Hon sa Jesus, ta det lugnt Kalle. Stila ner dumskalle. Men jag är som en skogshuggare på någon manlig skit. Kokspundare, rappar snabbt på ett dansigt beat. De ser mig, de tänker vad är hans stil. Men sitter ensam hemma i en one piece. Nu blev hon otålig, tyckte jag var otrevlig. Osexy plus osammanhängande. Men i sängkammaren är vi oslagbara. Men hon längtade hem, hem till pulsen i stan. För här går inget fort, inget tunnelbana, inget koks. Ingen Stureplan och ingen VIP-kö. Ingen second hand och ingen livsglöd. Ingen tonfisk, sallad eller gravlax. Ingen take away och ingen Starbucks. Här händer inget på stubinen. Ingen känd person som går förbi en. Ingen pendeltåg och inget Lidl. Så jag fattar att du blir besviken. Men försök att inse lilla barn, det finns livskvalitet utanför innerstan. Såna där detaljer, de är inte relevanta. Känner du som jag eller känner du något annat? Gör jag dig förbannad, borde vi träffa andra? Eller ge det här en andra chans? Hon sa, det finns fler kandidater än just du. Jag vet inte vad jag känner just nu. Visst hon gillar min stil, men hon letar efter mera. Vill inte ha något lackbord från Ikea, nej. Den här är tjejen, vill ha kaffebord i valnöt. Räcker inte längre med att bara vara söt. Hon vill bli bjuden på en charterresa. Bryr sig mer än vad jag ger än vad vi har gemensamt.